Idag är jag jättepirrig. Jag har äran att få fiska mot Henrik här på Söder Sportfiske. Henrik Sandahl, Söder Sportfiske. Vi har känt varandra i över 20 år men aldrig fiskat. Så det är faktiskt en stor dag idag. Och det roliga är att vi ska köra Vem fiskar en McRubber bäst? McRubber Challenge is on. Söder Sportfiske och Henke. Oj vad bra det här kommer bli. Det här, det är en McRubber. En av många kreationer som kläckt sig med skalle för en herrans massa år sedan. Den har tagit många timmar att få till perfektion. Och för många så har den givit fantastiska minnen. Nu är det dags att se om Sveriges sportfiskebutiker kan fiska den bättre än mig. Välkomna! Det här är The McRubber Challenge. Hej och välkomna till Söder Sportfiske, Sveriges största sportfiskebutik. Vi har funnits här på Hornsgatan sedan 2005 och vi hittar oss online sedan 2008 på sportfiskeprylar.se. Där har vi typ allt inom fiske och lite mer. För våra internationella kunder så har vi också öppnat upp sportfishtackle.com i mars. Häng med, ska vi visa lite grann vad vi står för. En grej som vi är lite extra stolta över, det är sedan ett par år sedan att vi satsade på flugfisket. Där vi tidigare hade kontor, e-handel, har vi öppnat upp en komplett klädavdelning, flugfiskeavdelning. Man hittar allt från exklusiva specialflugspön till rena nybörjarkit. Flugbindningen ligger oss varmt om hjärtat. Vi har 2 heltidsanställda flugfiskeproffs som gärna delar med sig av sitt kunnande av det. Vi är kända för många för vårt brinnande intresse för predatorfisket. Gäddfiske, abborrfiske, havsöring, havsfiske. Och vi glömmer ju inte bort hur allting börjar och givetvis nu i covid-tider kanske lite utplockad AB-vägg, men klassiker som reflexspinnare, utedrag, atom. Utvecklingen inom sportfisket går ständigt framåt. Gummibeten har varit hett i många år och man kan säga att sortimentet bara breddas från år till år till år. Och i dagsläge har vi över 30 000 unika SKUs i lager. Det är mycket att hålla reda på. Jag tror att vår logistik fungerar. När det kommer till logistik så kan jag stolt meddela att sedan januari har vi ett separat e-handelslager med 25 stycken heltidsanställda som verkligen gör allt för att vi ska få era leveranser i tid. Och de är blixtsnabba. Och idag ska jag ut och fiska med Claes Svartsonker. Mannen bakom många legendariska beten som idag McRubber. Här finns det en hel vägg för mig att välja och vraka på. Och jag ska nog hitta några heta beten här som hjälper mig att faktiskt utmana och besegra legendaren Claes. Nu är vi framme på spotten. Och äntligen! Här har du en påse med lite godis, ett spö, lite gott och blandat här, lite stingers, lite spinnarskedar och de här Year of the McRubber Challenge-färgerna. Perfekt ju! Och det här är ett... McRubber and Tails 84. 84. Perfekt! Game on! Game on! Det Claes kanske inte riktigt vet att jag gillar inte att tävla sinsemellan i en båt. Det är helt ovant för mig. Jag fiskar alltid bara lugnt eller så tävlar vi båt mot båt. Det är lite annorlunda så att jag har twistat till det lite, utan vi kommer ha som en litet race, en liten stafett. Det gäller att vara först att fånga en gädda på McRubber, McRubber Junior och min favorit Big McRubber. Först i mål vinner deltävlingen. Sen chillar vi bara, käkar lite grann, fiskar efter en stor fisk. Och den som får den största fisken blir bjuden på hamburgerrestaurangen här uppe av den andra. Riktigt nobla. Ja, då får vi både tävling och chill på en gång. Ja, riktigt. I like it. Det finns inget bättre än att tävla om en börjare. Henke, han är verkligen på tårna. Och det ska bli så jäkla kul att fiska ihop. Henke, vad har vi att förvänta oss idag? Vad tror du? Jag tror att vi har att förvänta oss en fantastisk dag.
hur trevlig som helst. Det tror jag vi kommer ha. Jag kollade ju vädret. Ni insatte ett vägbygge på Essingeleden som gjorde att klockan är nu 20:11. Ja, jag ber om ursäkt. Det var en stor del för oss där. Vi satt i drygt 50 minuter. Tog det att åka från Årsta till Söder. Tar normalt 6 minuter. Ja. Nej, men jag tycker med alla mitt på dagen, vi kommer lappa fisk. Ja. Det kommer vi kommer fiska gräs och hitta fisk. Det är svårt att säga att vi ska förvänta oss ett rally på biffiga fiskar. Utan jag tror att därför är det ett upplägg att vi fiskar försöker få den största fisken nästan mot slutet av dagen. Ja. Den tävlingen räknas ju redan nu, men från 3 och framåt då brukar de visa sig bästa i kvällsfisket. Så brukar det ju vara, definitivt. Då kan allt hända, tror jag. Däremot är det rätt sjukt att det är första gången vi kommer fiska ett pass ihop. Det är så jävla coolt. Alla år. Jag tänkte så här, vi var ju Rygen ihop. Fast det var vi, men då men vi har ju stått på varandra sedan slutet av 90-talet. Men vi fiskade aldrig samma båt i Rygen. Nej. Jag tror vi turades om huller om buller, men inte där. Så bara, så alla tävlingar ihop, det är klart att det blir olika team. Så den biten där. Så jäkla kul! Jag skulle kunna sitta och prata historia med Henke i veckor. Men det har vi inte tid med nu, för nu är det dags för fiske. Splendid. Do it. Ja! Vet ni, idag har jag en ny keps på mig. Va? Och har jag är ju väldigt skrockfull. Jag tror du jobbade med turkeps och grejer. Jo, jag jobbar med det. Ja. Men jag vet inte. Den är helt ny. Den är aldrig en fisk fångad i den här. Just det, Henke, vad är planen nu då? Vilket bete ska vi börja med? Eller är det bara random? Jag skulle säga så här, det är helt random vilken turordning du får dina gäddor. Ja, men det måste fångas på en junior, en McRubber. Man kan säga att det är först till 3 gäddor. Ja. Egentligen får man säga att alla gäddor räknar, men vi kör 60 cm. 60, ja men det är rätt. Vi behöver inte mäta den om det räcker att den är verifierad så kan vi krocka loss dem. Såklart. Vi måste ta i tafsen så man inte har ett hugg och säger man fickan. Ja, såklart. Och de måste vara på de 3 olika betena. Du får gärna fiska vidare med ett annat bete och dra 3 till. Ja. Men du får fortfarande inte räkna dem då. Nej, men det är bra. Utom i stor fisk. Det är riktigt smart det där. Bra, jag gillar det. Det är bra. Vad tänker du börja med? Jag kör nog... Jag skulle egentligen säga att jag vill börja med min favorit. Big McRubber är favoriten för mig i serien. Jag har fått mest fisk på McRubber, men jag kanske har gett den mest tid. Men det här är som gjorde att jag blev förtjust i betena. Ja. Det har alltid varit så. Ja, men statistiskt så är det ju så att det där betet är det som har gäst de absolut största fiskarna. Och när de kom, som tar exempelvis då guiderna i Ryggen, de var ju bara åh! Big McRubber. Om du la upp de här så tog de ju den alla dagar i veckan. Ja. Jag har gett junior jättelite tid. Ja. Det finns ju några beten man har i lådan. Liksom. Jag har verkligen inte fiskat mer än mycket. Nej. Jag vet att det är den modellen vi säljer mest av. Ja. Så att inte... jag är i minoritet, jag har inte rätt i att inte använt dem bara. I varje fall för mig är det inte så här viktigt att ha rally, utan jag blir lite mer selektiv också med åren. Tyvärr kanske. Och då blir det lite mer att man kanske väljer ett bete som kanske sållar ut lite, tror man. Liksom. Ja, men det är likväl en 40 cm klipp i en Big McRubber, det är ingenting för den där. Liksom. Och sen när det rallymässigt, då har jag ofta kört hårdbeten. Jag känner mig liksom vuxen upp med det. Jag har förtroende i det. Liksom. Visst är det så. Nu ska jag ge Claes cred, men eran smålstinger är ju verkligen gjord för en junior, medium för en McRubber, XL för en McRubber, Big McRubber. Det är ju verkligen, det passar perfekt. Annars vill man ändra lite och det finns ingen stinger som alltid är till allt. Nu under den här McRubber Challengen så har jag fiskat med väldigt många olika personer i olika vatten. Och det finns en sak som skiljer fiskare mest, har jag upplevt. Och det är tafsar. Det är teorin kring tafsar. Vissa vill ha så här ner till 0,73. Tjockare än så kan man inte ha. Vissa vill ha stål. Vissa vill ha titan. Vissa vill ha fluo. Och vissa vill ha hard mono. Hur känns det nu när du sätter på en tafsar som jag har gjort i hard mono? Känner du dig trygg med den? Eller finns det någon tafs du föredrar? Egentligen så är det enkelt för mig. De ska ju bara se till att jag får upp fisken. Ja, okay. Nej, men egentligen så är det måste bara hålla för fisken. Ja. Så är det egentligen. Sen väljer jag alltid material efter vart jag ska fiska. Ja. Ska jag fiska lite grundare över växtbälterna, då är ju en hard mono eller en fluorokarbon. Fast för att den är så tjock och gör så mycket motstånd, trycker upp betet. Precis. Det går att fiska mycket grundare med den. Ja.
Och det tog mig ett tag att förstå, för jag älskar titantafsar. Ja. De tjocka titantafsar till och med. De sviker inte mig. När jag kör en tävling, då kör jag 60 punds titan som jag har, som jag bara använder för tävling. Ja. Den är inte riktigt lika... Jag litar inte lika mycket på den faktiskt, om den inte är helt färsk. Ibland vet man inte om man gjorde tafsing. Så då gör jag dem, då går mina beten finare. Och sen skrotar jag dem efter tävlingen. Så på tävling använder jag dem, titan. Så att man kan tycka att det inte bryr mig om tafsarna samtidigt är helt nördig på det. Ja. Tafslängd och så här också. Det är klart, det finns ju ingen gädda som tar ett bete och hela tafsen och biter av linan. Sådana huvuden har de inte. Liksom. Men de tår där, så snurrar runt och så får de linan runt huvudet. Och ska jag köra gäddtrolling kör jag skitlånga tafsar. Sitter det något stort bete med 3 krokar och den klättrar sig fast på huvudet. Och dubbelugg kanske, då kommer jag bli av med fisken annars. Ja. Men jag håller att stå och kasta med 1,20 tafsar, det tycker jag är, för mig, det är bara böket. Liksom. Ja, jag tycker det också. Bara håll press på den så kommer det inte... Så att, det här blir säkert skitbra, jag har ju aldrig kört de här. Nej. Jag satt precis till så här, just det, ditt nya beteslås. Ja. Med en splittring. Det här är för dummies, som jag grejer här nu. Då kommer alla grejer det. Jag gillade idén när du visade de här, jag tycker att det var så sjukt coolt. Det är också en grej tycker jag, att när det blir runt som det blir här med fjädringen, då kommer betet att röra sig jättefint. Vissa lås som är lite nästan som ett V i botten, de blir inte heller symmetriskt. Jag tycker att betet ibland kan hänga sig lite, det är lättare att sluta åt ena hållet, inte till andra. En minigrej, men speciellt om den är styrd. Jag vill ha ett beteslås som är rundat längst ner. Och här blir det verkligen det oavsett. Och sen då, har du någon just den här grejen då? Jag ska ju färda och fiska med att jag har aldrig fiskat med de här Black Series. Det är samma sak där och det är inte av något diss, det finns så mycket spön och vi sa det för allt, det går inte bara. Plasten här har jag fått lära mig av ett par kompisar, den tar man inte av först man fått sin första gädda. Och det får man liksom, egentligen, då får man ta bort plasten. Ser lite nördigt ut kanske, men det kan jag köpa. Okej, ja men då ska vi köra nu? Släpper på elmotorrankningen, vänder om båten, kastar lite under drift. Och smackar det, eller om vi ser lite växtbälten, då trycker jag i en dankare. Det här gräset var helt liksom vit. Topp! Där så! Här är vi ändå gentlemans, så jag kan ju faktiskt ta nudda-lintafsen, vi ska räkna den där. Där får du räkna den. Splendid! Big Mac Rubber. Check! Underläge! Kom igen! Den där klippt bra. Den klippte. Så, en liten fining. Bye bye! Så du var glad han blev. Han hoppade upp och sa tack och hej grabbar! På en shallow-riggad. Klassiska. Tånglaken. Ja just det, då ska jag switcha bete nu. Ja. För mig får du gärna fiska vidare med det där. Första stället, direkt ett underläge. Ja. Alla kan ju ha tur någon gång. Ja, fan, det är coolt. Färger är coolt. Det finns ju så, och det kan vara så känsligt. Du vet, som, ta communityn där jag kommer från, betesbyggnadsvärlden liksom. Har du inte bett om... Ja! Vad fan, jag står jag ska byta bete, så drar du en till. Den här vet inte fan om den är godkänd. Klart att det är. Där. Tack gubben! Approved! Approved! Jävlar vad den hoppar. Där ligger McRobben! Tack gubben! Varsågod. Bete nummer 2 avklarat. McRubber, check! Bye bye! Vet du vad det känns som nu? Nej. När ryssarna slänger in första femman i hockeyn och det inte var kul längre. Kom igen gubben! Du är ju känd för sista 10. Mats Sundin mot finnarna, det är så det kommer bli. Exakt. Ja. Jag tycker när man fiskar hem ett bete så är det... Man ska inte konstra till det så här jättemycket och tänka hur gör jag så, gör jag den liksom. Man ska inte överarbeta det. Det är ganska enkelt egentligen. Bestäm dig vilket djup du vill att betet ska gå på. En shallow-skruv som nu när vi ligger på 2 meter och ganska mycket växter kommer göra att det här betet går på en halv meter ungefär. Veva hem det det är lätt att säga i ett lugnt tempo, men inte stressa. Alltså hellre veva för sakta än för fort, oftast tycker jag i början. Det som händer om vi vevar för fort är att det går som en liten torped fram och man måste kasta och få lite panik och det är inte så speciellt bra. Lugn hemtagning, vevstopp. Vevstoppen kan vara kortat och bara stanna till lite grann och sen fortsätter. Och det kan vara långt att det dinglar ner.
Känner man sen att det blir lite djupare, att fisken liksom inte vill plocka upp gå upp och plocka betet, då kan man blya det så det går lite djupare. Det räcker med att häkta fast lite bly i beteslåset, eller så kan man med Klas förträffliga screw-in dots blya det på lämpligt ställe. Men konstar inte till det så mycket. Det här lilla finliret, det kan komma sen. Men om man säger som nybörjare och sånt, då är det inte speciellt svårt faktiskt. Kasta och veva. Håll spöet ganska mycket i riktning mot betet. Jag fiskar ofta med betet spöet nästan precis i riktning mot betet. Men man kan ha lite vinkel. 20-30 grader på det också om man tycker det är skönt. Men det jag ser många gör, det är att stå med spöet alltså 90 grader vinkel mot linan. Det finns ingenting kvar när man ska smacka i ett mothugg och ryggraden typ tar stopp. Utan har det egentligen mer framåt betet, då finns det lite plats att göra mothugget. Och mothugget ska man göra också. Det är för att gäddan plockar betet, håller i sten och tror att det är lite mört som kommer sprattla loss med sina hårda fjäll. Så det behövs lite tryck för att flytta tacklet i gäddans mun så att krokarna får fäste. Jag är en stor förespråkare om man ska göra ett mothugg. Man behöver inte ta i för kung och fosterland, men man måste verkligen snärta till så att betet sitter där. När vi ändå var inne på hur man kan fiska hem ett gummibete. När man tacklar upp dem med stinger så hänger ju krokarna löst. Det ger en jättebra krokning. Betet går väldigt fint också. Det fastnar också mycket i skräp. Ibland kan krokarna komma upp och häktas här också. Det vanligaste skulle jag säga det är att sätta upp en krokspets i gummit. Sådär. Då slipper det trilla loss hela tiden, slipper slå sig runt stjärten. Någonting man liksom har. Man vet att det alltid är förberett för en bra krokningsprocent när det väl hugger. Det är bara egentligen när det är ett pelagiskt fiske eller helt utan skräp som jag vill ha dem hängandes. Vad tänker du med hastigheten när du vevar in betet? Fort kontra... Jag vet att ibland kan man ju köra powerfiske och jigskall och mata på liksom. Ja. Det finns ju någonting som jag upplever att väldigt många retar sig lite på. Och det är lite sådär nya ord inom fisket. Och det finns ju ett ord som jag upplever att varför vi som tävlar mycket och så ofta använder. Och det är det här sökbete, ett sökarbete liksom. Ja, det håller jag med om. Det här är sökbete och powerfiske. Det typ hänger ihop lite. Men det är sånt som så här, vad är det för stack liksom? Men för den som inte vet riktigt vad det är, ska vi ta den kritiken som blir emot det är att folk tycker att det är något marknadsföringsknep för att fiska med ett bete och sen när det väl hugger ska man ändå byta bete. Varför det? Och sen så är det inte det, utan sökbete är någonting man kan fiska till exempel i driftfiske, 1-2 knop. Det går ganska fort, man kastar på, man vevar betet. Det ska tåla ganska mycket hastigheter egentligen för att kunna få en fisk. Får man den fisken där upp, då drar jag alltid i ett ankare eller grundvattensankare. Stannar upp, gör några kast till. Sen kanske man byter till ett tailbete som inte är ett bra sökbete. Det går som en torped om det går för fort. Så det är egentligen ett bete för att hitta huggvillig fisk och man ska täcka stora områden där man inte är helt trygg kort i det. tid. Ja. Så jag skulle aldrig komma in i min favoritvik, lägga i ett ankare och kasta ut ett bete som jag skulle då tänka att det är sökarbete. Det är det inte. Så när man inte vet, som här är enormt flak. Där jag inte exakt vet vad växtbältet är. Här skulle vi kunna dra upp det här. Vi driver över i 2 knop, kastar som galningar. Och då skulle jag vilja ha en jigskalle på det här faktiskt. Annars skulle det bara kasa ytan. Exakt. Och sen får vi fisken, då skulle jag kunna stanna upp och så fiskar utan. Så sökbetet eller powerfisket, det är verkligen som det är att söka nya jaktmarker, hitta ställen, hitta huggvillig fisk. Man söker för att hitta huggvillig fisk på en yta som man kanske inte är helt hemma på eller något vatten som är stort för man har begränsat med tid. Liksom. Jag faller liksom direkt in på pikefight. Utvecklingen kontra liksom dagens, alltså om man säger så här, för mig känns ju pikefight, eller jag som är med där i, och likväl du som är med där i, vi vet ju, det är ingen bullshit någonstans. Utan du har ju en kamera i nyllet och så är det bara leverera eller inte. Det finns ingenting att gömma sig bakom. Det går inte att fronta fisken, det går inte att göra jag skulle aldrig förneka att det är en film, alltså det är marknadsförings- och reklamfilm för sportfiske. Det är klart i viss mån produkter också. Men första början, det var verkligen, det här är den ärligaste produktionen som ska finnas. Visa upp till bevis. Du kan inte liksom,
jag ska inte säga fuska till det, men du kan inte bluffa någonting. Så här, får du stryk så får du stryk. Får du fisk, får du fisk. Får du fisk på ett bete så får du fisk på det betet. Ja. Om du vill göra promotion för ett bete och därigenom, om det inte är bra, få stryk, nej, det kommer inte hända. Nej. Du gör allt för att vinna, även om du fiskar nästan med fel bete. Visst är det så. Så jag tycker att det har drivit mycket utveckling framåt. Jag är helt säker på att jättemånga har lärt sig mycket av det. En större säljsuccé på produkter än vad vi någonsin hade tänkt på när vi skulle starta det. Det var inte liksom det var mer sevärt, tänkte jag, att lära folk att fiska och få se det här roliga grejer, för att det är galet när man fiskar, man blir helt knäpp i huvudet. Visst är det så. Visst, ja, fan. Sen har vi tyckte förra året att vi kanske drog det till sin spets lite på det. Så nu vet du i år, det är inte utåt ännu, men vi taggar ner på den grejen. Så här. Behövs inte fokus på beten och produkterna, utan nu är vi tillbaks till core-grejen. Visst är det så. Det här är en tävling på jag känner mig mycket bekvämare i det. Ja. Mycket bekvämare i det. Du var inte dugg nervös i år alltså. Du känner ingen press. Nej, men tillbaks till den alltså pressen på att leverera mer än att man också ska tänka på att man ska göra något sorts budskap i det. Ja, men det blir ju tvetydigt. Man är ju där för att som varumärke, men tävlingsdjävulen på något vis tar ju överhand. Direkt. Trycker undan alla andra tankar. Direkt. Det blir liksom som ett mänskligt behov och verkligen där, alltså, det är ju inte en lätt tävling. Va? Och det är inte, alltså för er som aldrig har provat att prestera med en kamera i ansiktet, den är fan inte enkel alltså. Det var det så här, det kan se ut ibland. Där. Fan, deltävling 1, 3-0. Nu kommer ju du steppa upp så det bara dammar om det, Henke. Jag vet hur det här slutar. Klassisk blåpöl. Vad händer nu, Henke? Vad var det vi gjorde? Skulle vi äta lunch eller skulle vi fiska? Nej, nu ska jag säga så här att alltså vi så sällan tävlar inom båten, tänker jag. Då ska vi ha någonting som det går lite fortare. Ja, vi får lite tid där vi inte känner att kanske inte vi har känt att vi måste tävla mot varandra. Nej. Nu övergår det till största fisken-tävlingen. Yes. Största fisken från här tills vi trailar upp blir bjuden av den andra. På burgarrestaurangen. Precis. Nice. Kolla, fick jag en brännblåsa här. Det är ju het. Jag skulle ta med mig lite frukostdägg. Jag har gjort en omelett på dig då. Så. Nu säger jag som token. Han löste hela tacklet! Hela tacklet löste han! De är ute mycket. Ja. Och så här. Där så. Jävlar, lite väl hårt i mothugg. Förlåt alltså. Förlåt? Ja, men alltså jag stannade upp. Nej, den lossade. Nej! Nej, det gjorde inte allt. Den är kvar. Ja. Det var lite otippat. Ja, just det, du behöver inte ens... Nej, jag gör det ändå. Ja, det var snällt. Men jag menar förlåt. Det var för att jag så här stannar upp, pratar till dig. Så känner jag så här dunk. En liten knäpp och så blir det slackhugg. Och så har det varit så jäkla hårt. Det är 2 grejer man ska göra när man åker ut med båten innan man gör första kastet. Se till att man har lite verktyg nära till hands. Och om man på jakt efter en stor fisk, fälla upp hoven först. Kan du fråga Claes Snoken om. Det är 2 gånger jag får med. Vad sjukt att du sa 1 kast till och så var det 1 kast till. Mycket bra. Det är snikkast däremellan. Den var inte stor. Den var inte ens godkänd. Vad fan kom den därifrån? Gullig var inte den här då. Inte den största. Man kan bli. Det där får man ingen hamburgare för. Vet du vad jag har glömt? Jag ser det. Det är nästan helgerån att glömma. Va? Det där. Jag har glömt att ta bort plasten. Det är därför. Det är nu det händer. Så där, infiskat, approved. Här är den. Celina de Leon. Tänkte jag bara vi kör en tomat och mozzarella, lite potatissallad. Vätskan här, eller lakan som är här, är grym att ha när man bakar.
viktigaste när man gör en caprese är ju att råvarorna är bra. Vad är en caprese? Tomat och mozzarella-sallad. Ja. Mozzarella caprese. Är du klar med maten nästan? Vi kom precis in på story. Om varumärken och story. Ja, det finns det. Jag kunde inte låta bli igår. Men sådär ja! Där har du ju dödsmördarfärgen nummer 1. Finns det story bakom att du har röd lysslang på alltihopa? De här kanske inte jag använt på ett tag. Nej. Fan, en 7:a! 2007 har du. 2 stycken 7:or. Du hade byggt beten innan det här, men det här är ganska långt bak i tiden. Långt bak i tiden. Om svartronker. Shit, bästa färgen på väder. Fan vad roligt. De här köpte jag för att Olle och Micke Kolving sa att vet du, de där betarna borde du köra med. Fan vad coolt. Fattade ingenting, köpte dem. Men jag gillade inte tailbeten så att jag fiskade med. Så, ja, säkert. Kanske är bra. Nästa beta köpte man Magtail och det var min melodi. Och sen har jag blivit såklart tailfiskare. Men då i början tänkte jag nej, det känns ju bara rakt fram. Men de här det är mina två första klasbeten. Fan vad kul att du tog med dem. Det har hänt en del och liksom ibland tänker jag inte liksom. Men en förädling, förfining och det är klart att det har hänt lite i ditt liv och vad du jobbar med idag egentligen. Jag älskar det här enkla färgsättningen som var på den här faktiskt. Den är ju väldigt fin. Det är inget fel på den, men det här är ju så här. Men det vet man ju. Det här vet de insatta. Ja. Typ, idag kanske jag inte skulle välja att göra den färgen. Liksom. Men det här är sol ute. Pang. Fan vad kul. Tack. Vad roligt att du tog med den där. Det är en, Shit, jag tänker att du är, kul, det finns nu en real deal på det. Och på MacRubber-grejen som vi är ute och som egentligen gör att vi är här nu. Så var vi första, om inte jag har fel, vi var väldigt tidiga på att sälja DNR-arbeten. Vi är absolut inte först, men vi var väldigt tidiga. Ja, men på MacRubber var vi typ först. Ja. Tror jag. Tillsammans, jag tror dansken köpte i samma veva fast lite efter det. Men ni var nog ni var först på tåget. Inte så här 3 år senare. Nej. Det var verkligen tidigt. Nej, men det var samma med de här. Ni tog in de här, typ. Lundgrens hade några. Lundgrens tog några, sen tog ni. Och sen kom alla andra. Så det är ingenting att snacka om. Nej, och inte så här att vi var först. Men bara att vi var med i historien. Det går väldigt långt bak i tiden. Det är det jag tänker. Långt tillbaka. Från att MacRubber föddes till att nästintill att du kommersiellt. Får se på dem där, jag blir nästan lite tårögd. Så det var roligt. Du vet, de här är inte ens körda med ett torkhjul. När jag gjorde de här, då satt jag och handvände dem i en ram. Gjorde det? Ja. Den här innan torkhjulseran, sen byggde jag tror slutet av 2007 byggde jag ett torkhjul för jag satt och ruttnade på det. För den här lacken, den torkade ju inte på, den var rinnfri på 6 timmar. Så under 6 timmars tid fick man sitta och vända på en ram så här. Som jag spände upp dem med liksom. Tänk på det ni alla bilder där ute. Det går faktiskt att bygga utan massa jävla tjubido-dyra grejer. Det här är ett bevis på det. Henke och jag, vi har känt varandra i över 20 år. Och det är alltid härligt att glida tillbaka på memory lanen. Och toppa det med lite god mat. Underbart. Love it. Men Henke, om vi säger så här då. Vad är ditt absolut... Om det kommer in en desperat kund liksom. Som har liksom spenderat hur mycket pengar som helst på utrustning och de har båt och de har allting liksom. Men de knäcker inte koden liksom. Eller man känner att de håller på att tappa tron på att det är roligt att fiska. Vad skulle du rekommendera den då? Eller hur skulle du liksom... Ja, men jag skulle fråga direkt vart de fiskar. Ja. På en gång. Alltså, vilket typ av vatten de fiskar i. Ja. Och även om jag inte varit i den sjön eller inte varit i det skärgårdsavsnittet så och utefter det skulle jag ge tips och råd. Ja.
Jag tror inte att det finns någonting, typ som det här, vad är bästa betet? Ja. Det finns inget som är bästa betet. Nej, det beror ju nej, helt på nej. vart man ligger någonstans. Nej, Alltså, nej. vilket område du fiskar, vilken tid på året du fiskar. Såklart. Lite också hur du själv fiskar hem betet såklart. Yes. Jag skulle önska att det fanns, nej det kanske vore tråkigt förresten. Klart ska vara Men det finns, jag har inte ens ett bete som jag själv tycker är bäst. Ja. Många gånger om du kanske fiskar ett vatten som jag vet att det är ganska sunket gäddfiske där i. För det är inte så att alla vatten är bra på det. Kanske jag försöker få in dem på att fiska mycket abborre. Många gånger fiska abborre så kommer man få massa gäddor i alla fall. Det kanske är sjöar som inte har någon växtbälte överhuvudtaget. Det är jätteknepigt att hitta betesfisken. Då får man byta lite, eller om man har möjligheten till att traila båten till en annan sjö. Men det finns alltid det är ganska få vatten så det inte finns något roligt fiske att erbjuda. Så att, nu tänker jag först att de som har landställe vid en sjö. Ja. Och det blir inte så charmigt som de vill med bra fisket. Men har man en båt på trailer och fiskar i skärgården eller i Mälaren eller någon större sjö och ändå inte lyckas, då är det mycket lättare egentligen för att få dem att förstå vad de gör för fel. Jag tycker det. Då nästan bara fråga vilka betestyper, snacka lite mer om. Ofta så... Hur lång tid gör du på platsen? Ja, men... Jag har haft massa stamkunder ute. Ja. Jag ska inte säga några namn. Men skittrevliga killar som fångar lite fisk och sånt också. Så åker man ut och så har de dubbla liksom, stora jättebägar med väskor. De har 20 stycken 3700, 8 utrustningar. De har allt. Och så kommer ut och gör de ett kast och tänker så herregud. Varför har du inte pratat med någon för? Ja. Så här, gör inte ett enda vevstopp. Nej. Eller på den tiden med lite görkbitfisket, spöt uppe i himlen, ner i ytan och bara piskade hem betarna, stannade aldrig. Nej. Och bara täcka så mycket vatten och kasta så mycket man kunde och veva fort. Och bara, men, kunde ingen bara sagt hur du ska göra för att få en fisk så här? Nej. Tagga ner. Även Olle B, han var så här skitskön. Han kunde ju bara på en guidning när de står så här till slut bara stopp. Så bara, någon gång typ så här, stopp, dunka av den. Ja, exakt så här, tagga ner. Men det är helt rätt. Ja, det är helt rätt. Det är inte mycket svårare än så. Och det är inte så här, nej men nu ska jag ha en med svart rygg istället för då kommer du hugga. Nej, men du gör samma fel ändå. Liksom. Ja. Det går absolut. Jag kan fiska ganska monotont ibland när jag fiskar lugnt. Men du Stopp. måste göra vevstoppar. Du kan veva i turbo liksom, men du måste stoppa upp. Tjejer är 1000 gånger mycket lättare att lära fiska. De är ju master. De lyssnar, frågar. 5 kast senare frågar om de gör rätt. Ja. 10 kast senare, var det så här skulle hålla spöt? Ja. Medan killen står liksom typ så här. För fan, lyssna ni på guiden, jag fiskar förut. Liksom. Jag vet hur man gör. Det blir många svar på den frågan. Men oftast är det ju inte att man har fel, att man inte har något bete som... Vad ska jag säga? Som... Alltså, det är inte betets fel varken kanske. utrustning eller bete som oftast Nej, men är lite felet. så här fiskekänsla, får man in den till slut så kan man översätta det till många beten. Jag säger det. Det är ingen börjargädda det här. Kom igen, bättre lycka nästa gång. Nu! Hamburgare! Undrar om det var samma fisk. Det är fan hamburgerfisk. Han kämpar hårt. Kom igen Henke, nu tar vi hamburgerfisken. Burger King. Ja! Ja. Ja, han är en hamburgergädda! Kolla! Du, gubben, kom här. Där. Jävlar vad stark den var. Ja, det var fin kondition. Oj, oj, oj. Shit, vilken knubbo. Riktig svullogädda. Gäddor äter gräs. Ja, men det är som kolla på den där ryggen. Vilket praktexemplar. Ja, som sagt var hamburgergädda än så länge. Bra jobbat gubben. Ja. Jättefin fisk. Ja, men verkligen bra densitet. Oj! Titta, så där får det bli. Får gå en snabb release istället. Perfekt. Hellre det än att den tappar den i båten. Fan, nu jävlar blir det hamburgare. Yes! Svänger vilket håll jag svänger åt andra hållet. Där. Bra där! Jo, en liten snipefisk. Inte hamburgergädda.
där växterna bär. Och en dag, jag tror de är här. En dag kommer växterna fram. Och de växer som fan på sjön och ger oss gedingel. Nu börjar det bli riktigt mörkt här, Henke. 2 kast till. Ska vi avgöra det här? Vem blir hamburgerkungen? Ja, vilken dag, va? Som jag sa innan, så fram emot att äntligen få fiska ihop lite grann. Ja. Och att ha en snabb tävling där jag blev minst sagt utskåpad. Ja, kom igen. Och sen ska vi bara chilla och snacka massa skit hela dagen. Ja. Det är asbra. Och nu vet vi precis alla teorier också har blivit sanningar. Exakt, när teorin blev sanning. Det är lite bra t-shirtsmaterial. Men jag har lärt dig en sak i alla fall. Ja. Alla hoppas jag har lärt sig. Det är bästa betet. Första kastet. Första kastet. Det var sista kastet. Då tänker jag faktiskt gå bak till dig. För jag tänker göra sista kastet lite längre ut. Oh. Här kommer den då, det berömda. Berömda. Nej. Fan, Henke! Det blev inget på sista kastet. Ja. Fiskemässigt en förvånansvärt svår dag. Ja, tycker jag. Men, tycker alltså, jag. Jo. Även om det hoppar upp lite gäddor här och där så jag trodde det skulle vara mer walk in the park nästan med det här vädret. Definitivt, det kändes väldigt gäddigt. Ja. Men jag vet inte, det var väl... Ja, jag har ingen förklaring. Det är Nordan. Skitsamma, vad fick vi? Vi hade väl en 15 kontakter och typ 10 upp eller något sånt. Ja, något sånt. Och väldigt bra sällskap. Väldigt jävla, bra käk. Vilken jävla mördargädda vi fick där borta. Ja. Bra käk, bra sällskap, bra tugg. Jag är supernöjd. Ja, jag med. Tack så jättemycket. Det måste vi göra om också. Ja, 100%. Utan en kamera. Utan en tävling. Ja. Är det en deal? Fast börjar tävlingen måste vi ha. Ja, men det är okej. Men då ska jag ta mig till mitt favoritbörjarställe. Men mitt favoritbörjarställe då? Ja, vad är det då? CGS. Vad är det för något? Det ligger vid Danderyd, det ligger väldigt avigt. Men det är helt hål i huvudet gott. Okej. Ja, vi kanske kan göra en utvärdering då. Ja, mitt mot ditt. Ja, det blir tävlingen. Ja, men det är game on för fan. Och så den där jävla coronaskiten. Men det är borta. Ja. Och vet ni vad? Om ni är i Stockholm, den kungliga huvudstaden, eller är på internet och behöver fiskegrejer. Gå in på Sportfiskeprylar, Söder Sportfiske. Kolla in hela deras fantastiska sortiment. Och är ni då på plats, de har enormt kunnig personal. Gå in där, be dem om vilken typ av fiske ni behöver hjälp med. De kan allt. Och bäst av allt är om ni får tag på Henke, så kan han guida er hela vägen. Tackar för fina ord. Och så där ja, där var Henkes och min premiärtur över tillsammans. Jäklar vad roligt det var. Fisket var kanske inte på topp, men vad gör det? Vi hade för jäkla roligt ihop. Missa inte nästa veckas avsnitt av McRubber Challenge. Bra fisk! Folk med låga Volvo fiskar inte.